Hit i heat nummer 3. Där ska vi få se på bana 1 Caroline Landén från Mölndal, bana 2 Moa Österberg i Åkersberga, bana 4 Lara Bergant Nolle från SS04, bana 4 Kaja Sandstrand Oslo, bana 5 Rebecca Greberg Mölndal, bana 6 Julia Westholm Varberg, bana 7 Matilde Reinhold Bellsvik från Oslo och på bana 8 Jessica Rior från SS04. Då ska vi se, vi har två tjejer precis på linje här. Det är bana 3 och 4, det är Fenja Elbert och Pellina Lindberg. Och vi kommer att få en segrare bland de två.